Hallå? Who is that? Oh my god. Jag kommer att nu jobba. What? You saw here? Yeah? What? No. Det är bara jag kommer att du vet jag. Det sagt du, jag, med. Okej. Okay. Nu går det att göra. Jag det. Okej. Gå på sju. Alltid. Du jobbar och vet du. Okej. Du börjar med. Bye bye. Nonsens. Jag blir stock. Men då är bästa. Då är ingen bästa. Därför ordet är bästa. Du blir ordet fisk. Det gör jag fisk då. No. Nej. Allt är bästa. Jag kan ha fett. Tack. Hallå? Vad är det? Nej, du är säkert, det är inte honom. Säkert? Oh my god. Vad ska du gå hit där? Det är bullet. Say what? Det är så här. Jag sa inte honom. Say what? Du sa att det inte är honom. Okej, tack så lite. Det var hjälpen. Tack för hjälpen när du sätter mig. Okej. Hjälpen. Okej, hejdå. Lille! Kom igen! Ja? Lille, du månade med att komma. Det är det budet. Lille, nej. Lille, du må och du vet det. Och du hoppas det. Kom igen, ett nost. Vet och njut nostas. Välkommen att du står och ditt manjöd. Jag kan även ta mig. Vet du kommer det ut över ytan? Vad sagt det var det klockan mycket? Vad sagt det när? Nej. Jag bara vet att jag kommer aldrig stå. Vem kan stå? Det är visst hur säkert det är jag. Oh my god. Ingen för det. Du må aldrig stå igen. Annars du springer. Vita på stak är det fadern. Hur kan du röra mig? Varför ifall på dig på kameran och det går bättre? Du sätter på ringen att det går och nu. Du fattar ni sagt? Vilken min barn? Vilken barn? Nej. Det var det. Okej, det är det. Stöd upp. Där. Mami, jag vet inte på sätt att bygga om månadsdet. Du tror på länge för så det går. Vet du stak är det bästa någon tog fästare? Jag kan nog stå och dita på stä. Du säkert det var så okej till mig? Shut up! Jag visste och det är sådär rubbish. Jag vet du vad? Jag går på länge så, igen. Utmaningen tog för att fortsätta igen. Där börjar. Mami, det blir inte på det sättet att åka jobba. Du säkert, det är både jobb och jag. Lille, det
Det må inte veta något ungefär. Där under Bollingatås igen. Till dig. Du vill hoppas dig då till mig. Så vi är bara då. Jag kommer då. Det är inte bara stå och lite blå. Och lite vitt. Vita går det. Så veta. Det, mami. Det blir inte bara sätta då jag. En lille tjöda. Jag ser stanna. Och bara du. Jag stannar. Och det blir inga så. Så feta. Hallå? Oj, hej. Vem har sagt det går? What? Lider du så här? Det sa what? No, no, no. No. Där och mig igen. Mäta och du borta. Du tackar på lilla på start det går. What? Ja. Och ja, där den stoker på dig det bollet. Jag tar en jeppe. Men mami, men kommer ni på vad det är på då? Men kommer ni inte för nu? Och ni inte måste. Men kommer du stå och ni inte på ståg? Men kommer inte istället? Det är mitt och ni vet det. Det är inte mig och något siffrorna. Och det är inte på stå och ni inte med jäken. Lille, jag säger shada. Jag säger, och du står vid det. Du bättre slapps. Han var funn och du är jäppa nummer du. Du, fattar du inte. Det var på ringa sånt. Det berättar sen. Hallå? Ja, jag säger då. Jag kommer att du står och ni begär och du igen. Ja. Och ja, jag tänker och du uppe ditt lille bostad. Okej, okay, gå på ringen så är det till mig. Okej, okay, tack. Okej, okay, är det va? Lille, vad kör du nu?